Och den här frågan om add-on bak till 700 och 900-serien får vi väldigt ofta. Och jag kan äntligen berätta. Hej och välkommen till Veparts Garage. Här är vår nästa Q&A-video och på förra videon så fick vi in massor utav nya kommentarer och frågor. Så det är jättekul och fortsätt gärna med det. Vi kör igång på en gång med första frågan och det är ifrån Thomas. Han undrar vart stödbatteriet sitter i hans V70 T413. Om jag inte minns fel så sitter de här stödbatterierna precis bakom ordinarie batteriet. Så man lyfter undan där så kommer man åt stödbatteriet bakom för där. Nästa fråga är från Lukas och den här frågan får vi ganska ofta. Kommer ni börja sälja jalusi till 240 och 740? Vi väntar fortfarande på priser från en annan leverantör. De har vi 3D-skannat in och vi väntar som sagt på priser vad det kommer kosta att tillverka de här. Och sådär, så att vi avvaktar fortfarande där. Och nästa fråga är från Gurkan. Han vill att vi tar fram add-on bak till 700-900-serien. Och det är samma fråga från Hogville här. Och den här frågan om add-on bak till 700 och 900-serien får vi väldigt ofta. Och jag kan äntligen berätta att nu är det på G. 700-serien kan redan vara ute när ni ser den här videon. Men sen lite senare i vår så kommer även ett kit, eller en bak-add-on till 900. Och det är såklart för att vi ska ha så bra passform på båda modellerna som möjligt. Så både frontläppar, sidokjolar och bak-add-on kommer att finnas i ABS-plast hos oss. Och en annan produkt som det är många som frågar efter, den ser ni här. Och det här är våran 3D-skanning då utav den här ankstjärten som också kommer att tas i produktion. Men just nu så har jag tyvärr inget datum på när den kan tänkas komma, men förhoppningsvis någon gång i sommar. Ja, och nästa fråga här det är om strömbrytaren till elhissarna. Vi har ju den till V70 för 4 rutor, såklart då den till förarplatsen. Och undrar om vi kan få fram den för enkelbrytare eller kanske för 2 brytare som är sitt C70. Och den här frågan måste jag skicka vidare till mina kollegor så får de kika på det om det är någonting som finns att köpa in eller om det är någonting som vi kanske ska titta på att tillverka. Och Anton han skriver här och undrar hur grundades Veparts? Och det är en bra fråga för Veparts har en ganska intressant historia. Veparts grundades 2004 efter ungefär 3 års experimenterande utav att tillverka egna lykt- och blinkersglas som inte längre fanns på marknaden. Till och med Koenigsegg hörde av sig och ville ha hjälp med att tillverka strålkastarglas till CCXen. Men tyvärr var tillverkningsmetoden lite för dyr så därför blev det inget där då. Och sedan blev det även tillverkning utav täcklock för strålkastarspolningen som många som visste av Veparts då i början har säkert köpt en sån uppsättning. De finns ju kvar i webbshoppen än idag men vi har flyttat tillverkningen till en av våra duktiga leverantörer då istället. Idén med en webbshop av specialprodukter endast för Volvoägare det har varit fokus från starten för Veparts. Och nu är vi över 30 anställda som jobbar med allt från produktutveckling, support, lagerhantering och filmning då. Och lämna en kommentar om ni vill veta mer om Veparts resa från garageföretag till där vi är idag. Och nästa här då det är från Oliver och det är då ögonlock till S80 första generationen. Det är ingenting vi har idag och det är ingenting som är på G just nu men det är inte omöjligt att det kommer. Jag vet att vi har fått den här frågan någon gång tidigare också om just ögonlock till de här modellerna. Så att jag ber produktgruppen att kika på det här. Och Christer där han skriver att tätningslisten som sitter under glastakluckorna hade varit kul att få tag i nya. Finns bara till plåtluckorna till 740, 760, 940 och 960. Det är nog inte omöjligt att det är någonting vi kan ta fram. Vi håller på att kika på lite andra gummilister också som har utgått då. Så även kromlisten sitter i frontstöten för kombi och bakstöten på 960, 95, 98. Vore trevligt att köpa nya. Då får vi också kika på då om det är någonting som finns att få tag i. Och nästa fråga här det är då, när kommer en uppdatering på styling till V90 2022 framåt? Vi kommer att ta fram en vinge som passar även de nyare modellerna för det kommer ju en facelift där om det var 2021 tror jag. Kjolpaket och sånt där, det finns det ju lite grann redan men det kommer ju också komma så småningom då. Det finns ju lite grann till de äldre bilarna där så att in och kika på webben. Och Johan här han frågar om stänkskydd höger fram till 850. Går bara att köpa vänster hos er? Ja, för tyvärr så har ju höger utgått. Men nu har vi ju tagit fram både vänster och höger i egen produktion. Det kommer även att komma stänkskydd bak såklart till 850. Så att in och kika på webben och håll utkik efter de nya stänkskydden bak då.
Johan skriver här att det skulle vara läckert om ni kunde ta fram mattsvarta sidofönsterlister till V60. Mina krom har blivit matta. Jag tror inte Chrome Delete Tape håller längden. Det skulle vara jättedyrt att ta fram de här listorna, för dels så blir det ju väldigt många delar. Det blir ju typ 6 olika lister och så dubbelt då till andra sidan också. Så det är väldigt dyrt att ta fram själv, så att jag tror det är nog Chrome Delete som gäller där, och man kan ju lämna in det på firma och då håller det ju väldigt bra. Och den Chrome Deleten jag har satt håller väldigt länge, så jag tycker att Chrome Delete-tejpen här, eller folien, är väldigt bra. Och nästa fråga här, det är från Benji, och han blev då utvald slumpvis att vinna den här 500-ringen jag lovade i förra videon. Så att kom kontakta dig Benji, och så fixar vi så att du får en 500 att handla för på V-parts. Din fråga, den var: när får vi se eran V70 R generation 1 laserblå? Den kommer behöva en hel del kärlek, bland annat en omlackering. Den kommer behöva lite fix med chassit, kommer behöva nya stötdämpare och så vidare och så vidare. Så att den kommer ni få se lite senare. Jag vet inte, förhoppningsvis kanske mot hösten, för just nu håller vi på med V70 XC som ni ser bakom som projektbil, och laserblå är en av dem som kommer komma senare då, som också som projektbil här på YouTube. Och vill du ha chansen att vinna 500 kronor att handla för på V-parts, prenumerera på kanalen och lämna en kommentar här nedanför, så kanske det är just du som blir utvald till nästa video. Nästa fråga här, den är från Joshua. Den är: kommer det att komma xenonstrålkastare till V70N facelift? Och tror inte vi kommer ta in några xenonstrålkastare kompletta. De är så pass dyra, det är bara Volvo som har tillverkning på dem just nu då. Men har du problem med dina xenonstrålkastare så säljer vi lyktglas. Och det är betydligt billigare än att byta hela lyktan, såklart, om den har blivit dassig, den gamla. Det är lite jobb, men det är helt klart värt det, så strålkastarna blir som ny med de här nya linserna. Så att in och kika där på hemsidan. Och Mikael här, han har en fråga: vad gör man om man inte har en Volvo men ändå vill handla hos er? Och då köper man en Volvo helt klart. Och om man av någon anledning inte kan köpa en Volvo, då har vi på hemsidan lite bra ha-grejer. Vi har lite bilvård, lite verktyg och ja. Som ni ser här så finns det lite små prylar att välja mellan, och självklart så ingår en Twix även om du beställer någonting sånt. Nästa fråga det här är från Mackan: kommer ni hitta någon lösning att kunna slå på dieselvärmaren efter att 2-3G-nätet försvinner? Det är ingenting vi håller på att jobba på nu, men jag är ganska övertygad om att det kommer komma en lösning. Någon sitter på en lösning för det här. Jag har läst lite forum, och där pratar de om att det finns någon i USA som har löst det här. Så att vi får se. Dock var den ganska dyr, den här lösningen. Det gick på några $100. Så att vi får se. Det kommer säkert, med största sannolikhet kommer det någon som kommer lösa det här och kunna byta ut modemet. Nästa fråga här, det är: kommer det någon typ av läppsplitter till V70R? Jag vet inte vilken årsmodell du menar. Vi har 2 olika frontläppar till första generationen. En i svart och en i kolfiber. Sen hade vi corner splitters till V70R 0007 karossen. Dock sålde de inte så bra, så därför har de helt enkelt utgått ur sortimentet. Du får mejla till supporten om det är någonting du är intresserad av, så kanske de kan lägga upp dem igen. Nästa fråga här, det är då: hade gärna sett infärgningskit till läderklädsel. Är det någonting ni har kikat på? Ja, vi har ju precis gjort en video som ni kan se här uppe, där vi renoverar säten i våran S90 och även i våran V70R. Där färgade de på V70R, har de färgat in lädret där, och det är ju Color Glow som har gjort det. Jag vet inte om det är någonting för oss att vi ska ta in och sälja vidare, men annars finns ju Color Glow och de är väl duktiga tycker jag, så att in och kika med dem. Nästa fråga här, det är: kommer ni att ta fram och sälja nyckelskal med V-partslogga till SPA och CMA? Och det här vet vi också att de utgick ju själva nyckelskalen till de här ganska fort tycker jag. Men vi håller på att ta fram ett eget nyckelskal. Dock så kommer det inte vara V-partsloggan, utan vi har 2 andra motiv som ni kommer kunna välja mellan. Så att håll utkik där, det kommer förhoppningsvis någon gång nu i våren skulle jag hoppas. Och nästa fråga här, det är då: kommer ni att starta någon form av museum med alla schyssta bilar ni har, så man kan besöka och njuta en stund i all glans? Ja, det är ju det långsiktiga målet att kunna ha öppet här. Håll utkik på Facebook i sommar. Förhoppningsvis kommer vi kunna ha någon öppet husdag, kanske 2 eller 3 till och med. Men håll utkik där, så kommer man kunna komma hit och kika. Sen i
om man säger det långsiktiga målet är att kunna ha öppet här helger också liksom, och att folk kan komma hit och kika och ha det trevligt helt enkelt. Och nästa fråga här är, finns det någon plan att införskaffa eller göra egna kopior på XE-grillen med emblem till generation 1? XE-grillen har utgått, men den har kommit tillbaka i produktion så att den finns i webbshoppen redan nu skulle jag tro. Så in och kika. Och nästa fråga här, det är en önskemål om lite mer styling till XE90. Vi har redan monterat våran vinge, vindavisare, kåpor till takräcket och så vidare. Hoppas det kommer mer. Det kommer väl lite mer även till XE90 generation 1. Så att håll utkik på hemsidan där. Och Jakob undrar här om det går att montera facelift backspeglar från en 2012 på en 2008. Och ja, det är inga problem. Man får byta hela huset då som sitter och flytta över. Och sen behöver man ju nya kåpor såklart och även blinker som inte där följer med. Och sista frågan här, den är från Christian och han vill ha rödvitt bakljus till 744 83 till 89, och det här är ju en produkt som väldigt många frågar efter väldigt ofta. Tyvärr så hittar vi ingen tillverkare som vill ta fram de här och tillverka dem. Det är många små delar, varje liten klossdel är ju en del för sig. Så att ja, tyvärr. Hittar vi någon så kommer vi såklart att ta fram de här i framtiden. Men det var allt för den här gången. Gillar du den här videon så får du gärna trycka på like och såklart prenumerera på kanalen för mer Volvo-content. Vi ska göra klart projektbilen som står här bakom, så att in och kika på det. Vill du ha chansen att vinna 500 kronor att handla för så lämna en kommentar eller en fråga här nedanför. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.